Ser den aptitlig ut? Nej, men varför serverar du den då? Det känns inte bra för mig att se att du spottar ut din egen mat. Vad i helvete är det här för någonting? Jag ser det bara som en bakteriehärjad livsmedelsvåldtäkt. Det är ganska tomt. Väldigt tomt. Vinna eller försvinna? Alexander Nilsson, och med över 20 års erfarenhet har jag jobbat på några av de bästa restaurangerna i världen. Jag har sett det mesta och vet vad som funkar, och framförallt vad som inte funkar. Nu fortsätter jag den stora utmaningen att på bara 5 dagar vända restauranger från katastrof till succé. Mitt Kungsholmen. Här gick jag i skolan och här finns mina barndomsminnen. Det ska bli kul att för första gången hjälpa någon på min egen bakgård. Den grekiska restaurangen Kalimera drivs av Mustafa och hans fru Mariana. Tillsammans har de sonen Sebastian. Kalimera är allt för mig. Det är ett jobb för mig. Jag har några anställda och jag trivs med den. Jag trivs med den här jobben. Jag gillar den. Min dröm att det var ha goda mat här och ha nöjda gäster. Men allt gick helvetet efter en tag. Efter den lovande början försvann plötsligt alla gäster och kassan gapar tom. Det börjar se riktigt mörkt ut för Mustafa och Mariana. Det är kaos. Jag är väldigt mycket skuld. Jag har hus som har skuld på den. Jag måste sälja huset för att behålla restaurangen. Jag skäms framför min hustru och jag inte vågar faktiskt säga till henne. Mustafa spenderar all sin tid på restaurangen för att hålla huvudet över ytan, och det börjar tära på familjelivet. Mustafa jobbar, börjar lunch och sen jobbar sen på kvällen. Alla dagar, lördag och söndag. Jag missar tiden som jag måste vara med familjen, med barnet. Något är rejält fel på restaurang Kalimera. Och så här kan det inte fortsätta. Här behövs en räddare i nöden. Jaha, här har vi en restaurang som heter Kalimera. Grekisk restaurang med trekolsgrill. Och en sneskylt. Det är det första man ser här. Ja, ja. Hej, välkommen. Hej, tack. Alexander heter jag. Hej. Var har jag kommit någonstans? Du har kommit till Kalimera. Kalimera. Restaurang. En grekisk restaurang. Trevligt. Ja. Varsågod. Tack så mycket. Tackar, tackar. Mm. Där ska vi se. Ska du få våra meny här? Tack för det. Kalimera, vad betyder det? Antingen god morgon, god dag eller god kväll. Jag är inte riktigt säker vilken, eftersom jag inte är grek själv. Okej. Vi får ta reda på vad det betyder då. Ja, jag tror det är god morgon. God morgon? Ja. Okej. Eller god dag. Eller god dag. Eller god kväll. Ja, men vad bra då. Ja. Tack. Mm, varsågod. Vi kollar på menyn här nu då. Och då har vi moussaka. Det känner man igen som grekiskt då. Biffstecki. Eller biftecki. Heter det biftecki? Kallfärsbiffar, okej. Biftecki gemisto. Fårsfyllda kallfärsbiffar. Sen är det någon mixgrilltallrik där. Och sen har du mixslovaki, oxfilé, fläskfilé och lammräks. Menyn är ju så pass begränsad. Det är inte så många rätter. Så att misslyckas här ser jag som svårt. Vi får se. Det här blir spännande. Hej. Så, hej. Går det bra? Har du bestämt dig? Jo, alltså det är väldigt mycket som jag skulle vilja prova. Ja. Ja, jag är väldigt nyfiken på allt. Men förrätterna, tzatziki till fiskromsdippen, ta allihopa. Sen tar jag mixgrill. Ja. Sen tar jag också en laxfilé och en svärdfisk. Mm. Kanon. Ska jag ta meny? Jag gör det. Tack. Så har vi en tzatziki, fast han ville ha lite av varje så att han kan smaka förrätter. Jag tycker att Mustafa är jättesnäll. Han har lärt mig jättemycket. Det funkar bra. Jag har jobbat här nu 4 år och annars hade jag väl inte varit kvar.
sådär. Jag tycker om att jobba här, jag tycker om att laga mat, jag tycker om själv mig laga olika mat, olika metoder. Vi kör. Jag kan inte bära mer än så här. Så har vi hittipitti, det är forostipp. Ja. Jag hoppas Alex tycker om den maten, jag försöker min bästa. Men jag vet inte, han är ganska specialist. Han är inte nöjd med vad som helst. Ska vi se. Här har vi pickeliga mixgrill. Ja. Kanske här, ska vi se. Och så har vi bulgur till. Ja. Kan du bara bära två tallrikar? Ja, jag är ganska liten utav mig, så det blir lite svårt med stora tallrikar. Men du vet principen. Du vet principen med tre tallrikar? Ja, jag vet. Okay. Ja. Fråga mig om jag kunde bära fler tallrikar. Allting med nu? Det är ingen som saknas? Ja. Smaka måltid. Tack, tack. Det som står framför mig är svärdfisken. Jag kan ju bara känna med mitt finger och bara känna hur den här är stenhård. Jag ska prova såklart och se vad man lyckats med här. Oj. Ja, du ser. Jag kan till och med... Ser du, jag kan till och med modulera det här om jag vill. Det är så jävla stenhårt så jag kan liksom hålla på och baka en prilla. Toppfölken. Alltså, mycket mer kan jag inte göra med den här fisken. Till där så ligger det den obligatoriska gurkan. Tomaten. Oliven. Och tzatzikin. Och då är vi hemma i Grekland tydligen. Tråkigt. Nu kommer vi till köttet då. Kycklingen. Stenhård på ytan. Bränd. Torr. Och smakar bränd. Oxfilén. Stenhård. Genomstekt. Bränd. Går inte att tugga. Smakar bränd. Vitlöksbrödet. Det är som att de har dränkt dem ungefär en liter olja. Och så ser jag mina händer. Sanna, är du där? Vad bra. Har du lust att hjälpa mig in med den här maten i köket bara? Ja. Ska vi se här. Så där. Hej, Alex. Hej. Staffa. Staffan. Mustafa. Alexander. Trevligt. Sirus. Trevligt. Ha? Alexander. Trevligt. Kvällarna här nu. Har ni gäster? Massor gäster ibland. Det var länge sedan, men inte nu längre. Inte nu längre. Nej. Har du någon aning om varför du inte har gäster? Kanske det är någon fel på maten eller någon... Jag kan säga direkt att det beror på maten. Är det någon av er som är utbildad som kock här, eller? Är det någon som har någon gedigen kockutbildning? Han gick på utbildning, men inte på grekisk mat. Han går på husmanskost. Husmanskost, ja. Men det har ju inte med det här att göra. Liksom grekiskt, det enda jag vet att det ska vara enkelt, det ska vara gott och det ska vara nyttigt. Och det är fräsch fisk. Svärdfisk, till exempel. Den där fisken, den köper du fryst, eller? Ja, exakt. Ja. Smaka på fisken själv. Har du en kniv och gaffel så ska du få se vad jag menar med den här fisken. För det går inte att tugga. Ta en gaffel och så stoppa det där i munnen. Och så berätta för mig vad du känner. Ja. Smaklöst. Men min vän, det känns inte bra för mig att se att du spottar ut din egen mat. För då undrar jag varför serverar du den här maten för? För det här är då, det är den här maten gästerna får. Och du som ägare har precis spottat ut den maten för att det är smaklöst och det är snustort. Det är samma sak med din kötttallrik, bränd kyckling, bränd oxfilé. Och vad fan är det här för något? Ser den aptitlig ut? Nej, men varför serverar du den då? Alltså är ni två kockar som lagar mat här, har du en restaurang så måste du fortsätta sträva, laga mat. Och om du visar den glädjen, då kommer det folk. Men om du visar det här, i det här energin du visar, då kommer det inte folk. Jo, det är det som du säger. Det är så. Det är inte alls roligt. Nej, men vet du vad? Det kommer komma gäster hit som ska äta era mat.
Det kommer vara fullsatt. Så att det gäller bara för att liksom värma på saker, få saker och ting flyta. För det kommer komma gäster, jag kommer byta om och så kommer jag titta på hur mina ni jobbar. Och sen får vi gå ut efter det. Okej? Okay? Okej. Okay. Mm. Kasta det bara. Om någon häller på mig, det kommer inte kan sova natten. Det mår jättedåligt. Kompetens finns det ju inte här. Det finns ingen riktig kock. Tjejen kan inte bära mer än två tallrikar. Men som vanligt kommer det gäster dit. Jag måste ju se om de kan koordinera någonting överhuvudtaget. Vi får se. Det kommer bli spännande det här. Hej, välkomna. Hej, tack. Hur länge får de här ligga på dagen då? Det kommer kanske en halvtimme. Halvtimme, mm. Ska vi se, en tzatziki, två vitlöksbröd som förrätt. Två gemisto, en souvlaki och en oxfilé medium. Två pommes, en klyft och en ris. Vitlöksbröd, vi kör. Brukar köttet alltid vara lika grått här, eller? Nej. Det är bara idag? Idag det kanske är lite varit ute. Jag beställer likadant som här. Ja, då ska jag kolla med kocken vad som har hänt. Det måste ha blivit ett fel. Var är dina lappar? En mochari, en souvlaki och två gemisto. Två gemisto? Ja. Fan, jag körde en gemisto. Får du köra en kill? Jag kör en kill. Vi brukar inte ha så mycket gäster samtidigt. Det är ganska tufft. Min hjärta håller på att hoppa ut. De har inte allt för många bångar i luckan än. Alltså, gästerna precis börjar komma. Första beställningen, jo vad händer? Det blir fel, de missar den rätt. Den här smakar inte bra. Hon vill gärna ha pommes frites istället. Sanna, hon vill jättegärna ha den välgrillad. Välgrillad? Ja, lite mer. Vill ni ha den bredvid eller? Jag kan avvakta lite. Kommunikationen mellan servis och kök är noll. Innan gästerna ätit upp sin förrätt så står deras varmrätter där redan. Liksom, de måste ju prata med varandra. Är ni vänner också? Nej. Inte vänner? Nej. Nej, ni har ingenting att prata med varandra, eller? Alltså, den här kycklingen är ju lite torr, tycker jag. Den här såsen, jag vet inte ens vad det är för någonting. Den är verkligen, den är äcklig, den smakar mjöl. Och sen är det ju lite blandning mellan rå och bränd pommes frites. Jag tror det är oxfilén som, jag tycker den är ganska seg, alltså. Den är jävligt trött. Den här grekiska restaurangen är inte någonting annat än enbart tröttsam. Dålig kompetent i personal, dålig mat, ingen kommunikation. Fruktansvärd! På restaurang Kalimera i Stockholm är råvarorna, kompetensen och servicen under all kritik. Ägaren Mustafa går på knäna och både restaurangen och familjeliv håller på att rasa samman. Det gästerna möttes av under gårdagens service går knappt att beskriva. Idag är det jag som ska rota igenom restaurangen för att se vad skon klämmer. Nu har jag kommit ner till källan och jag känner att det är någon sur doft. Och det kan ju vara så att det är en massa rör här omkring. Det känns ju inte riktigt rätt i hjärtat att förvara mat där det luktar skit. Men vi fortsätter här. Då kommer vi till en frysbox här. Och jag bara tittar på kanterna så ser jag då att det är ju frost, tjockt med frost här på kanterna. Det är ju inte rätt. Sen är det ju helt fel att förvara maten i den här överhuvudtaget. Speciellt på en restaurang. Du ser ju inte vad du har liksom. Vad är det här för gråsor? Jag vet inte vad. Här ser vi ytterligare en oplastad öppnad påse med kött. Mustafa, hur ofta springer du ner till den här frysen? En gång i veckan. En gång i veckan. Har du koll på vad som finns här? Jo, i alla fall. De köten som kommer. Ja. Vad är det här för något då? Det här är puts för de köten. Lukta på det. Det luktar inte bra. Lukta på det. Det luktar frys. Allting här inne luktar frys. Den här frysen, min vän, måste ses över. Okej, här har vi nästa frysbox då. Och vad hittar jag här? Jo, en jättesmarrig hink med någonting. Och jag ser att det är aubergine direkt så här, men det är oplastat. Det ligger massa is på det. Det är frystorkat. Det luktar apa. Och det är så, om man inte går igenom frysar så är det såklart att det blir så här.
Mustafa, ja. Du måste verkligen ner i din frys i ordning. För annars liksom, då har du massor med varor som du egentligen inte ska använda. Men du gör det ändå och så får du en sunkig smak på kött och på mat. Sunkig mat, sönderfryst mat, äcklig mat. Här har du brist på förvaring. Ser du att den här är vit och den är vit? Det är frysskala. Du ser ju tydlig, klar skillnad på de här. Säg jag bara, Mustafa, för jag ser det. Jag hoppas du ser det också. Ja, jag ser så. Ja. Och det är frysskadat. Det vill man inte servera. Mm. Men tänk dig inte på den som det sover i. Nej, men nu vet du det. Och det här, Mustafa, det är nästa katastrof. Det här ser ut som att den kommer att börja brinna vilken dag som helst. Du tittar ju på gallerna, de har ju gjort sitt jobb. Hur ofta gör ni rent dem? De ser ju skitiga ut. Och den maten som jag har smakat här smakar ju bränt. Och det är inte bra, det här är inte godkänt. Det här märkte jag igår, fast då stod den under spisen. Vad i helvete är det här för någonting? Men gör koka lite tomatsås och grejer. Jo, ja, men det, jag förstår det, jag förstår det. Men man kokar inte soppa, tomatsås eller vad det nu är på golvet. Jag ser det bara som en bakteriehärjad, livsmedelsvåldtäkt. Dessutom så kan någon lätt trampa i det där. Och jag ser olyckan framför mig, lätt. Det här är inte godkänt. Jättetung. Jag är helt chockad faktiskt. Att det är så stora fel finns här som aldrig har inte sett. Eller jag har inte tänkt på det. Mustafa har kommit till insikt om vilken dålig restaurang han har och verkar ta det väldigt hårt. Jag är jätteledsen att det blir så. Jag har aldrig inte tänkt att jag har så mycket fel här. Och ni hittade den små grejerna som är ganska stort. Ja, det är stora grejer. Det är stora grejer, ja. Faktiskt. Och måste låsa det. Jag måste gå vidare. Jag måste fixa här. Mustafa verkar ju helt uppgiven och det verkar vara något mer än restaurangen som tynger honom. Vem är det här då? Det är min pojke. Det är din pojke? Det är min hjärta. Det är din hjärta, ja. Ja. Han vill att jag vara lite med honom. Han ber av mig. Att vara med honom. Det går inte en kväll som han inte ringer 2-3 gånger till. Han är ensam hemma. Han har ingen någon som leker med. Det är ganska tungt. Väldigt tungt. Och så känns det. Det är jättetungt. Det går inte alls beskriva. Jag känner för det. Jag har ju själv barn. Det är såklart att man vill träffa sina barn. Absolut. Det är ju sina ögonsten i livet. Så är det ju. Men hur liksom är det med ekonomin då? Det är jättedåligt. Ett hus som efter en lång önskningar köpte det. Okay. Och nu är det dags att vilja av den. Och det är jättetungt. Ska du sälja ditt hus? Ska du sälja huset. För att vadå? För att klara mig. För att klara dig? Har du berättat det för din familj då? Nej. Inte? Vad skulle hända om du berättade det då? Jag vill inte tänka på det. Jag kan inte hjälpa dig med att köpa ett nytt hus eller hålla ett nytt hus. Men jag kan hjälpa dig med mycket annat. Men för att du ska kunna få den här hjälpen av mig, av dina käraste, din familj, så måste du berätta hur det ligger till. Situationen har gått över styr och det finns ingen möjlighet för Mustafa att klara detta ensam. Han måste ta sig i kragen och berätta sanningen för Mariana. Älskling, det är jättesvårt att säga till dig nu. Men nu som pratade med honom, han tänkte komma på den att jag måste berätta för dig. Faktiskt, vi ligger väldigt dålig ekonomi. Det är svårt kanske gå vidare bara öppet den här restaurangen. Och jag ville att berätta för dig nu att det är hur vi är stor till. Jag är ledsen faktiskt att vi hamnade i så situation. Jag tycker om den här restaurangen och det måste förbättra nu. Vi måste ha hopp att bli bättre. En sten har lyfts från Mustafas axlar och han har äntligen börjat prata med Mariana om deras situation.
Jag hoppas att de har vad som krävs för att klara sig genom den här krisen tillsammans. Jag är glad att hon förstår mig, vilken situation jag har. Vi har. Nu har jag tagit tag i familjesituationen, men nu är det mitt arbete som börjar på allvar. Vi måste styra upp restaurangen och vi börjar med att stänga stället. Stängt! För att rädda Calimera från konkurs måste vi få Mustafa att agera som ägare, skapa ett fungerande kök och lära kockarna att laga riktig medelhavsmat. Medan ny utrustning kommer på plats och restaurangen styrs upp så tar jag med mig Mustafa på en rejäl utmaning. Nu min vän, så är det så här. Terapi, eller hur? Vi har pratat om grejerna nu, eller hur? Det finns klara tydliga problem på restaurangen, familjelivet, alltihopa. Det vet vi. Och precis som du ska göra på din restaurang så ska vi även agera här. Och jag har hört för mig lite grann om dig så jag vet lite grann om din bakgrund så det här kommer bli kul. På restaurang Calimera i Stockholm har ägaren Mustafa lagt korten på bordet och berättat för sin fru hur illa det är ställt. Vi har hittat problemen och nu är det dags för Mustafa att agera för att rädda sin familj. Jag har den perfekta kickstarten för honom. Kom in. Men, titta! Kom in här. Häftig. Tjenare. Hur är läget då? Jo, tack, det är bra. Ja, det är bra. Härligt. Här är Mustafa. Hej Mustafa, välkommen. Tack. Mustafa, du har en sån här bakgrund med brottning också, eller hur? Du har också brottat proffs. Ja. Jimmy här tog vi världsmästerskap 2002, som jag förstår det. Ja, det stämmer bra. I lättvikt, eller vad är det för någonting? Ja, det heter inte lättvikt, men 66 kilo. Vi måste byta om också. Ja, jag har tagit fram här. Skor, trikå. Du får blå idag. Jag är blå, tack. Ja. Fan, det här kommer bli skitkul. För jag visar den sanna atleten jag är. 1981, jag brottade på Granslands lag. Jag känner mig fortfarande ung. Ja. Vad händer nu då? Ja, då ska vi värma upp lite så att det inte går sönder. Ja. Mustafa har helt tappat lusten och behöver peppas ordentligt. Jag ska påminna honom om den man han en gång var. Ta det lugnt, vän. Känns det bra, eller? Ja, det går bra. Ja, länge sedan. Det var länge sedan. Ja, då ska vi visa lite teknik här. Mm. Här benet på höger sida där. Så. Ja, mera, närmare honom. Jävlar. Så, ja. Ja, och sen ska jag ha honom sådär. Ja. Jävlar, hela fan. Där, ja. Där har vi den, ja. Ja, bra. Håller du emot lite också? Det gillar jag. Det är såklart. Ja, visst. Ja, då är det dags för match. Den går 3 minuter. Varandra också. Är ni beredda? Ja. Vänta. Ja. 3 poäng till röd. 3 poäng till röd då? Ja. Han kontrar ju, han slår ju det runt. Hade du landat på magen så hade du fått 3. Brygga, brygga, upp, upp, upp. Brygga, så ja. 3-1. Man får ta en sippaus. Nej. Ja, kontakt. Ja, vänd in, vänd ut. 3-3. Action. Ja, bra. Oj, oj, oj. 6-3. 15 sekunder kvar. Kom igen, Mustafa. Behöver poängen. Och kastar. Ja, poäng. 7-3, Alex. Vi är beredda. 10 sekunder. Kom igen nu. 10, sista 10 nu. Ah, bra försök. Här, slut. Har du segare? Alex? Vad fan kom på den här igen alltså. Bra jobbat. Tack så mycket. Mycket bra. Nu har du agerat. Ja, nu ska vi fortsätta. Ska jag göra. Och det är precis det du ska göra på restaurangen också. Och det är det vi ska göra nu. För det är nu det börjar. Det här var bara uppvärmning. Jajamän, tack så mycket igen, Jimmy. Tackar, tackar. Tackar. Tack. Tackar. Lycka till. Tack. Nu går vi och duschar. Hallå, hallå! Hallå, hej! Hej! Tjena, tjena! Vet ni vad? Vi ska titta på restaurangen här. Kolla här uppe. Ja,
Ser du något nytt eller? Jo. Kalimera, man ser det. Medelhav, kol och grill. Ja, vi ska täcka medelhav. Grekiskt medelhav, blanda ihop allting. Gör det liksom mer tydligt. Det är härligt. Är ni beredda? Vill ni gå in i restaurangen? Ja. Kom, kom in mina vänner. Här är vi matsalen nu. Det är fint. Det ser jättefräscht ut. Helt annorlunda ändå. Just det här med nya tallrikar och servetter. Och det fräschar upp hela stället. Det gör det. Absolut. Hur många sådana där tallrikar klarar du att bära då? Ja, det får jag testa. Jag får väl träna lite. Ja, vi får träna, eller hur? Jag får väl träna lite. Vill ni gå in i köket och titta? Ja. Ja, kom då. Ja. Oj, oj, oj. Nya pannor. Ny kolgrill, spisen är på plats, ni slipper böja, ni slipper knäcka ryggen. Det kan vi göra i brottningen istället. Det är jättefint. Eller hur? Den är ju jättesnygg. Nu har du mer plats här till och med. Nu är den där uppe till din nivå. Ja, fantastiskt. Det är skönt, va? Ja, jätteskönt. Superbra. Mycket fint. Då är det dags att presentera den nya menyn. Det nya tänket på Kalimera. Vi ska tänka Medelhavet. Vi ska tänka nyttig mat. Fräsch mat. Mycket grönsaker. Som vi då kan kombinera ihop med det grillade. Mm. Är ni med på det här? Ja. Vi går till Medelhavet. Då kör vi. Nu ska vi se hur det här funkar. Så! Ja. Väldigt, väldigt fint. Det här ser bra ut. Det är väldigt bra ut. Det ser bra ut faktiskt. Här har vi det som kommer från grillen. Det här är alltså självaste huvudrätterna, komponenterna i menyn. Det är det som står framför er här. Och vi har nu någonting som heter kvällens fångst. Och om du har någonting som kvällens fångst, då kan du ringa till ditt fiskleverantör. Du kan gå ner på fiskmarknaden. Se vad du hittar. Får ni en bra känsla när ni ser menyn? Ja. Jättebra. Ska vi kolla på vad vi ska jobba med? Ska jag visa vad jag har fått för kvällens fångst? Ja. Ja, kom igen då. In i köket. Här har vi det jag pratat om. Här har vi nu dagens fångst. Sea bream. Kolla vilken vacker fisk. Ja, verkligen. Direkt från havet. Här har vi tonfisken som jag pratade om. Samma sak här. Men du får inte grilla den för hårt. För då går den sönder. Ja, ja. Och då blir den torr. Den ska vara rå i mitten. Klapp, klapp så är den klar, eller hur? Sirius och Mustafa, är ni sugna på att laga lite mat? Ja. Jättebra, då tycker jag att ni två går ner. Tjejerna, ni har grejer att göra i matsalen. Ja. Kom så kör vi. Här har jag en urtolja som är lite chili, lite persil, lite urter och vitlök. Mm. Som vi kommer bara minimalt stryka på det här så att vi hjälper oss inte fastna på grillen. Okay. Men den är fortfarande lite blöt och då vill jag se till att den är riktigt, riktigt ordentligt torr. Ren fin handduk, lägger fisken på så och sen bara torkar av den. Vi tar bara helt enkelt lite salt i mitten så här. Fyller upp den så att det liksom kommer in där. Så kan du grilla lite peppar här. Mm. Kör på. Mm. Jättefint. Så. Och bara helt enkelt ta lite olja. Och så är det bara pensla så här. Ser du? Det räcker. Och sen slänger vi den på grillen. Och jag hör ju på en gång. Det låter. Ja. Eller hur? Ja. Till här ska vi också ha en citron. Och även den kan vi grilla. Oljan kan vi fortsätta med lite salt. Eller hur? Det är mysigt. Gott. Lite peppar. Ser du? Kör på. Kan vi lyfta upp den här på tallriken. Så. Vackert som det. Men en grillad citron. Och kanske det var någon som beställde en kronärtskocka. Vet du vad jag menar? Väldigt enkelt. Mm. Väldigt gott. Svårare än så är det inte. Mm. Eller hur? Ja. Bra. Är ni sugna på att prova? Ja. Jag ska bara lägga upp några rätter till så ni kan gå ut så länge. Ja. Så kommer jag ut med maten. Mina vänner, dags att provsmaka. Kliv in. Det här är, så här presenteras tallriken. Sen om gästen vill ha tillbehör till det här så står det på menyn. Om gästen vill ha det som en förrätt så äter den som en förrätt. Det här är vad vi serverar. Det är stilrent och det är enkelt. Varsågod och prova. Mm. Gud vad gott det här var. Och med såsen till. Vad den är nu heter. Den är speciell. Rödvins... Det är en rödvinssky, alltså. Vi har sidfäsk i. Jättegott. Mm. Mm.
tonfisk. Jo, det smälter i munnen. Den gör det. Jättebra. Den var jättebo. Bra. Saftig var den. Har du ätit färsk tonfisk någon gång? Nej, aldrig. Nej, och det var jättegott. Ja, vad bra. Så då kommer jag fortsätta äta där. Ja, det var verkligen. Burkdagen är över. Burkdagen är över. Det blev riktigt tonfisk. Bra. Maten var utmärkt. Det var så gott. Jag har inte smakat på sån här mat tidigare. Och de här såser, jag kommer inte ihåg vad de hette, pistage, någonting. Ja, det var helt underbart. Har ni provat allt? Ja, det har jag provat inte den. Ja, prova på flanksteken där. Wow, jättegott. Jag tror det är jättegott. Ja. Ja, jättegott. Jättegott. Ja. Och jättefint upplagt. Kanske kommer att bli min favoritmat. Vad glad jag blir, ni tycker om maten och det förstod jag att ni skulle göra. Det är stilrent, det är enkelt, det är medelhavs, enkla smaker. Men matsalen ska vara i tipptopp. Köket ska vara uppsatt. För imorgon, då smäller det alltså. Då ska det här sitta som en smäck. Är du nervös för morgondagen? Lite grann. Lite grann, okej. Okay. Jag vill att du ska göra bara en sak till. Som jag tycker att du skyller dig själv och givetvis någon annan. Mamma. Mamma. Hej. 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 Jag ska gå. Det är roligt att se dig. Mm. Ska ta bort mosa nu? Ja, fint. Tjena killen. Är det Sebastian? Alexander heter jag. Trevligt att träffas. Vet du vad? Jag tycker inte du ska ta det. Jag tycker du ska klä på dig så ska ni gå ut och leka tillsammans. Ja. Lite kvalitetstid. Ja. Ja. Vi kan göra. Det är såklart ni ska göra det. Jag längtade faktiskt någon gång att vara lite ledig med Sebastian och komma till lekplatsen. Han frågade många gånger om jag har tid för det. Men jag lyckades i alla fall idag. Förhoppningsvis har Mustafa fått en energikick och blivit påmind om meningen med livet. Men nu är det dags att kavla upp ärmarna och testa vad kockarna går för. Mina vänner, är ni laddade? Jo. Ja. Ni kan nu börja med att grilla en tonfisk, en flankstek som jag vill ha tillsammans med en spenat och fårosallad. Mm. Prata, jobba, pang, pang, pang! Mm. Okej. Okay. Sätt igång! Ja, du kör då. Du kör den. Stopp! Stopp, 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 stopp. Vad är det där för något? Det är oxfilé. Tornedå. Jag vill ha en flankstek. Jag har visat er flanksteken. Den är här. Salta och peppra, sen grilla. Salt. Ja. Två varmrätter och en sallad. Ingenting stämde. Bara direkt som jag var tvungen att hoppa in liksom. Kunskapsnivån är väldigt låg och jag är uppriktigt orolig inför nyöppningen imorgon. Mustafa måste ta sitt ansvar för att säkra kvaliteten i köket. Mustafa. Ja. Var inte nöjd. Om det inte du är nöjd med någonting, riktigt 100% nöjd, skicka inte ut det. Bara för att du tror att det är bråttom. Ta din tid att göra allting perfekt. Istället för att ni bara och trycker ut någonting för att det ska gå fort. Det är mycket som står på spel imorgon. För då är det första kvällen som vi öppnar. Och då måste allting vara vattentätt. Vinna eller försvinna. På restaurang Kalimera i Stockholm har känslorna svallat och svetten lackat. Vi har ny meny och ny matsal. Men har personalen verkligen vad som krävs för att öppna på nytt? Idag är det den stora dagen då restaurang Kalimera slår upp dörrarna med sitt nya medelhavskoncept. Inget får lämnas åt slumpen och jag vill försäkra mig om att servitrisen Sanna kan den nya menyn som rinnande vatten. Vad är det här för något då? Kronärtskocka. Jättebra. Den serveras varm, eller hur? Ja. Och ovanpå det så kommer vi gratinera, vad är det här för något? Smör någonting. Smaksatt med? Paprika. Nej. Nej. Något rött, är det? Ska du säga det till gästen, något rött? Det är något rött med kronärtskocka. Ja. Läs igenom det här, titta en gång till. Gå in till köket och fråga också ungefär vad det är för någonting.
Jag är ingen sån här fan som går direkt till en lyxrestaurang. Och det här är mer lyxmat för min del. Så att, det känns lite nervös nu inför kvällen hur det ska bli. Och kommer jag kunna säga vad det är för något och ja, kunna förklara för gästerna. Okej, Mustafa, Cyrus, Sanna. Snart ska vi öppna restaurangen. Det här är er första kväll. Nyöppning, ny meny. Den nya menyn, självklart, det är svårt från början. Det är lite nervös. Det kommer vara kämpigt för er i början, det lovar jag er. Men ni måste inte ge upp. Ta det bara lugnt, stressa inte upp dig. Försök bära tallrikarna på en bricka om det är mer än två tallrikar. Känn inte oro, du fixar det här. En sak till, innan vi öppnar restaurangen så måste ni vara enhetliga klädda så att det ser ut som att det är en restaurang. Därför har jag med mig kockkläder och förkläder till dig, Sanna. Gå och byt om, sen öppnar vi. Mustafa, är det dags att öppna eller? Jo. Ja, känner du laddad? Yes. Bra, ta ner skylten. Så går vi in. Välkomna. Tre personer. Mm. Ska vi se. Får ni slå er ner där i soffan? Ska ni få meny? Varsågod. Varsågod. Glöm inte att snacka, prata. Nu kör vi, ja. Precis. Nu kör vi. Jag vill ha en oxfilé. Ja. Mm, det vill jag också. Du tar också det. Ja, är klart det. Okej. Okay. Vad är det här för någonting? Den är första. Det är en vinkål med krona. Men det här är varmt, gubben. Det ska vara varmt, så det här är den som ska komma ut sist. Du ska lägga upp dina kallat. Du, jag vill en rostad paprika, en bönsallad och en spenat och fårosallad. Det ska du göra nu. Och om du behöver hjälp av Cyrus så säger ni till. Och det är därför ni måste snacka med varandra. Det är för tyst där inne. Rostad rått paprika. Vi kör rostad rått paprika. En majskyckling och en oxfilé. Nej, stopp, stopp, stopp. Stopp. De har förrätter och de har varmrätter. Eller hur? Det här är en varmrätt. Vi har inte ens fått förrätterna än. Mustafa, du måste ju få avsluta ditt första bord. De har ju nu suttit i 20 minuter och väntat på sina förrätter. Du måste ju få fram ditt bord. Det är ju en restaurang det här, eller hur? De har börjat i fel ordning. De skickar ut varmrätterna innan förrätten. De äter ju förrätter såklart och sen äter de varmrätter. Det här är första kvällen. De ska lyckas med det här. Annars är det ingen idé. Ja, det är en ny meny, det står inte i kassan och folk vill ha dricka och maten kan bli, huvudrätten blir färdig och de har inte fått förrätt och ja, mycket att tänka på. Bordet, pringer i plong, plong! Nu fixar vi det här. Så du kan ta två tallrikar i varsin hand, nu behöver du ingen bricka. Två händer, två förrätter. Mustafa, det är bra att du är i centrum av tallriken nu. Men jag tycker att det ser lite slarvigt ut, eller hur? Sådär, ska vi se. Rostad paprika har vi här. Det är lite svårt för varje, men det kommer. Måste, det kommer, ja. Det är rätt. Man måste påminna allt. Det måste gå igenom pappret. Så då börjar vi titta på varmrätterna istället. Du kan stryka förrätterna på den andra pången, för det har redan gått ut. Och de här kan du också mer eller mindre stryka, för de är snart på väg ut. Det är alldeles uppenbart att Mustafans personal behöver mer tid för att komma in i matchen. Jag vill verkligen att de ska få en lyckad kväll och därför rycker jag in till deras undsättning. Vill ni ha lite mer bröd kanske? Till? Gärna. Mm. Vill ni ha det? Varsågod. Pensla, pensla, pensla. Du. Så, och en liten vacker urt, sen är vi hemma. Och du har ett salladsdressing på det där? Ja, ja. Jättebra. Mitt. Snyggt, ja. Bra, Cyrus. Fint grillat. Tack så mycket. Eller hur? Snyggt. Bra, rena tallrikar. Tack så här ska ni jobba. Mm, bra. Tack. Efter en minst sagt knackig start börjar jag se en förbättring smyga sig på. Maten kommer ut på borden och gästerna ser nöjda ut. Köttet var mör, det var jättegod. Potatisen, upplägget, det smakade jättebra. Det var, jag är positivt överraskad faktiskt. Tzatziki till exempel smakade verkligen tzatziki, sådär grekiskt. Och sen var det de här förrätterna, vi är jättenöjda alltså. Det var utsökt. Vi skulle gärna tänka oss att komma tillbaka och äta här. Mm. Har ni fått jobba ikväll? Ja. Har ni svettats ikväll? Ja. Bra, välkommen till restaurangbranschen. Så här funkar det varje kväll. Många gäster, mycket mat.
passionen, hjärtat för att laga mat. Det var tufft i början, men det börjar rulla på till slut och jag är nöjd. Innan jag lämnar er så har jag en present till. Varsågod. Mm, tack så mycket. Ett års gratis restaurangkonsultation. Tack, tack. Tack själv. Sirius, tack så mycket. Så, puss och adjö och ha det bra. Hej, hej. Hej då. Jag kände mig lyckligare nu. Jag känns att någon framtid, någon hopp. Det är inte längre trampa samma ställe. Det där var en svettig kväll. Men vi bor ju i Stockholm, Sveriges huvudstad, där saker och ting händer och där saker och ting vänder. Det har gått en månad sedan jag var på restaurang Kalimera på Kungsholmen. Och nu ska det bli riktigt intressant att se hur det har gått för Mustafa och de andra. Hallå! Ja. Vad kul att se er! Ja. Ja. Hur har ni haft det? Jättebra. Jättebra, vad skönt. Vad är det som är så bra då? Det går bra här. Att det går bra? Full bokning. Full bokning? Ja. Kvällar? Toppen. Är det så? Mm. Jättebra. Jättemycket att göra. Ja. Kvällarna. Vad kul. Men vadå, så ni har fått bra respons från gästerna? Ja. Och ni har fått mer gäster? Ja. Mm. Exakt. Och hur påverkar det din ekonomi då? Självklart, det hjälper. Det börjar ljusna till? Ja, exakt. Ja, vad skönt. Har du tid att umgås med familjen nu då? Jo, det, jag har i alla fall söndagar jag är med honom ja. Hela dagen. Okej. Okay. Jag har planerat så. Men vet du vad, jag sätter mig och äter så får du laga något riktigt gott. Ja, jättebra. Mm, tack. Varsågod. Varsågoda. Tack så mycket. Vad är det här för något då? Det är lamm. Jättebra, tack. Mm. Tack, tack. Mm. Mm. Jättegott. Kanon. Sirius. Ja? Fantastiskt min vän. Det var jättegott. Perfekt stekt lamm, god sås. Så här ska du jobba. Så här ska det vara. En restaurang som serverar god mat. Eller hur? Yes. Med nöjda gäster, lite extra pengar, ekonomin är bra. Men dessutom, tid för din familj och din son. Så här ska ni ha det, strålande. Fortsätt med det bra arbetet. Adjö. Adjö. Hej. Att lyckas kombinera arbetslivet med privatlivet eller sitt familjeliv, det är inte alltid lätt. Jag har lyckats i 25 år med detta och det borde också Mustafa kunna fixa. Jag tror på honom.